Innan jag sökte Excenter så pluggade jag teater och psykologi. Sen jobbade jag lite på lager. Så jag gjorde saker som inte alls hade med det här att göra. Det bästa med den här utbildningen är att du får... Du kommer in i branschen, skulle jag säga. Du får verkligen se hur allting startar och verkligen hur en hel produktion byggs upp från start. Liksom. Hej och varmt välkomna till Smaksatt. Du kan bli väldigt mycket, för du lär ju allting från kameraman till att vara Bing, A-ljud, B-ljud. Det handlar lite om vad du har som intresse själv. Det kan ju vara allting från att sitta framför datorerna och lära sig redigera. Eller köra EVS. Få hålla på med kameran. Och du får lära dig så mycket olika grejer. Som sagt, allting från kameraman till redigering. Och det skulle jag nog säga är det bästa. Du får en väldigt bred kunskap och en väldigt bra bild på hela, en hel produktion. Liksom. Det faktum att du inte behöver ha jättemycket kunskap när du kommer in. Du kommer trots allt hit för att lära dig. Och jag som inte ens hade någon koll på det här när jag kom in har lärt mig otroligt mycket och känner att jag har en väldigt bra bild över hur branschen fungerar. Du kommer ha otroligt kul, lära dig otroligt mycket grejer och du kanske hittar någonting som du inte alls tänkte att det här kommer jag tycka är kul. Men du får testa på så mycket grejer. Om du är sportintresserad speciellt så då finns det inga tvivel. Liksom. Det finns inga gränser vad du kan lära dig.